okej, säg att hon får komma. Man är ju alltid rädd att det ska förstöra relationen. Jag är i alla fall nervös över att det ska vara så att hon kanske bara... Är det här hon som jag har spenderat för mycket tid på i 7 års tid? I'm hearing this bitch through the walls. Nu dör jag, tror jag. Hur blev ni vänner? Vi delade samma Discord-server för 7 år sedan. Det var lite kanske inte jätteomtyckt på Discord och så. Och hon backade alltid mig och liksom stod upp för mig. Och sen efter det så blev vi även kompisar på Instagram och Snapchat och sms. Vi hade ju väldigt roligt. Vi hade väldigt mycket samma humor. Vi är väldigt lika, skulle jag säga. Hon har en väldigt färgstark personlighet så att man blir lätt medsvept. Sen så är jag ju väldigt autistisk så att folk har ju alltid kört med mig för att jag fattar liksom inte de här sociala koderna, speciellt inte på internet. Vi pratar om allt möjligt, men framförallt typ psykisk ohälsa har ju varit en ganska stor del. Vi båda har ju ADHD. Vi båda har liksom levt med psykisk ohälsa så att vi kan liksom luta oss på varann när det kommer till psykisk ohälsa och så vidare och liksom prata om det och förstå varann. Skäms du över att ni aldrig träffats? Ja, jag skäms. Jag skäms inte, men ibland kan ju folk vara så här: varför har ni aldrig träffats? Och kan ni ens kalla er för vänner? Ni har aldrig träffats. Ni vet inte hur ni är IRL. Bla, bla, bla. Och då blir man lite så här: oh shit, det är alltså... För vi borde gjort det. Det är lite pinsamt. Folk tror typ inte att man kan vara vänner bara för att man inte har träffats. Och det kan jag tycka är lite jobbigt. Har du IRL-vänner? Ja. Jag har mycket kompisar i verkliga livet också. Ja, gud ja. Är det typ någon så här stereotyp att man inte har det? Jag tror ibland när jag säger så här att men jag har vänner från Discord så är folk så här: men gud, alltså, vadå, sitter du bara hemma? Är du liksom en incel? Har det varit någonstans att ni har tyckt att ni har undvikit att träffa varandra? Inte från min sida i alla fall. Sen vet jag ju inte från Hedda. Hon kanske undviker mig, vem vet. Jag har ju träffat andra internetkompisar. Man är ju alltid rädd att det ska förstöra relationen. Att efteråt är det så att man driftar isär för att man kanske inte känner att det är samma sak. Jag bryr mig väldigt mycket om hur hon skulle se mig. Så att det hade varit väldigt tråkigt om vi går härifrån och inte tycker om varandra. Hur umgås ni? Hur umgås vi? Alltså gärna telefon eftersom att vi alla har träffats. Vi gör mycket TikToks faktiskt. Vi delar väldigt mycket intressen. Och även om jag gillar hästar, men hon gillar djur och vi hade katter tillsammans. Eller inte tillsammans, men samtidigt. Och sen också spel. Alltså jag kan ju ringa henne på fyllan ibland och bara Hedda! Och så samma sak med henne. Alltså att hon ringer mig på fyllan och... Vi umgås ju normalt, alltså tycker jag. Men det är bara att man inte ser varandra fysiskt. Min mamma vet ju vem hon är och min syster, min pappa vet fan, han har ju typ inte koll på någon av mina vänner. Men jag tror till och med jag ringde henne någon gång när jag var som min psykolog. Ibland så är det lättare att prata med någon som inte är, som man kanske inte träffar dagen efter. Utan att man får prata med någon som man vet är borta eller långt borta som man inte träffat. Tycker jag att det kan vara lättare ibland att öppna upp sig. Pratar du saker med din online-vän som du inte tror upp med IRL-vänner? ja. Det är mycket de inte förstår, mina IRL-vänner. Särskilt saker som händer på internet eller spelrelaterat, men framförallt också så internetkompisar. Mina riktiga kompisar spelar inte. De har haft lite svårt att förstå hur det egentligen funkar att ha en kompis som man aldrig träffat. Ibland kan man ju faktiskt snacka skit om mina IRL-vänner för att jag snackar ju aldrig skit om någon utav mina vänner. Om jag kanske stör mig på någonting som jag redan har tagit upp, för jag är sån, stör jag mig på någonting med mina vänner så tar jag upp det. Men ibland så kan man ju gå runt och fortfarande vara lite bitter om det och då kanske man inte vill liksom trakassera sin IRL-vän med det utan då kanske man kan ta det med typ Hedda. Vet du till 100% hur den andra ser ut? Ja, jag vet exakt hur hon ser ut. Jag har sett varenda millimeter av den här bruden. Jag tror jag har sett för mycket faktiskt. Gröna ögon, blont hår och typ 1,75, 1,74. Snygg som fan. Hon ser ut som en liten räv, en liten katt, en liten kissekatt.
jag vet hur hon ska se ut idag, vad hon har på sig idag. Men hon har plattat hår, hon plattade på tåget. Och sen så, jag tror hon skulle ha på sig sin röda off-shoulder-tröja. Det var det hon sa igår. Men hon fick ju stress, eller det blev ju lite strul med tåget, så jag vet inte om hon har bytt. Hon har en grå sweatshirt med ljusblåa baggy jeans. Hon har ett silvrigt halsband också. Med lite nita på, tror jag. Och en hårklämma. Har du ghostat en annan någon gång? Jag har ghostat henne. Jag sa ju till ett par stycken att min pappa var sjuk. Och det var ju väldigt känsligt för mig. Jag ville inte att folk skulle veta, för jag ville inte att folk skulle behandla mig annorlunda. Det var en annan tjej som snackade skit om henne på Discord och sa att hon var väldigt otrevlig. Och jag visste att Hedda gick igenom väldigt mycket då. Så att jag försökte förklara för den här tjejen att men det här är varför Hedda mår dåligt. Alltså Hedda ville ju inte att det skulle komma ut, och jag visste ju det. Men jag tänkte att den här tjejen som snackade skit om Hedda, hon var ju väldigt nära mig. Så att jag tänkte att hon liksom inte skulle gå runt och säga det till folk. Och jag gjorde ju bara det med välmening liksom. Det blev jättefel bara. Och Hedda blev så besviken och kände sig så sviken, vilket jag absolut förstår. Jag försökte liksom förklara mig själv, men samtidigt så kände jag liksom att det är ingen idé att jag förklarar mig själv. För att eftersom att det var en sån fruktansvärd period för Hedda, så kände jag att det är bättre att jag typ bara släpper henne. Och så får hon komma tillbaka när hon känner att hon vill komma tillbaka. Om hon vill komma tillbaka liksom. Och det var ju under tiden som min pappa var sjuk och min pappa gick bort. Så jag var ju väldigt instabil, minst sagt. Jag skäms lite när jag säger det, men det var över ett år som vi inte hade kontakt. Och sen så skrev väl typ Hedda bara så här att jag vill aldrig mer se dig, jag vill aldrig mer höra från dig. Lämna mig i fred typ. Och så bara, jag tror jag blev blockad överallt. Alltså Facebook, Instagram, TikTok, Snap, sms. Hur fick ni kontakt då igen? Alltså, det började med att hon kontaktade mig för att det var någon som läckte grejer om mig i en annan server. Det var några tjejer som hon hade varit vän med på Discord. La ut massa skitprivata saker om henne. Alltså jätteprivata saker. Och jag bara, holy shit. Och då skrev hon och frågade då uppriktigt så här, alltså vet du om att det här händer? Vilket jag inte gjorde, jag hade ingen aning. Och så bara så här, jag måste skicka dig de här bilderna på vad de här tjejerna har skickat. Så hade vi varandra på Instagram igen. Och så skickade jag dem där och hon var liksom jättetacksam över att jag skickade dem till henne. Och sen så pratade vi igenom vad som hade hänt. Och vi båda bad om ursäkt. Hon förstod min sida, jag förstod hennes sida. Vi båda bad om ursäkt till varann. Det var många som blev chockade att vi blev kompisar igen, men är det lätt så är det lätt. Är det rätt så är det rätt. Och vi passar väldigt bra som kompisar. Så det förvånar mig inte att vi kom tillbaka lika starkt, om inte starkare. Vem behöver den andra mest? Jag tror vi behöver varandra lika mycket. Jag tror kanske jag behöver henne lite mer än vad hon behöver mig, om man ska vara ärlig. Ibland kan det kanske vara att jag behöver Hedda lite mer. Jag känner inte att det finns så många som jag kan vara så öppen om liksom mina diagnoser och min psykiska ohälsa och sånt med. Som jag känner att jag kan vara med henne. Och varför har just ni aldrig träffats? Alltså jag tror väl bara att vi, om man ska säga det rätt, vi har inte tagit tummen i röven att göra det. Alltså vi har varit på samma konsert. Vi har stått i samma publikhav, bara några meter ifrån varandra. Men vi har aldrig träffats för att jag har glömt att svara, Hedda har glömt att svara. Någons mobil dör, någon orkar inte. Jag har varit mycket i Göteborg och hon bor ju i Uddevalla, så det är ju nära. Och jag har även varit i Uddevalla, men inte för att träffa henne. Tror du att något kan förändras i er vänskap nu när ni ses på riktigt? Nej, jag tror bara att vi kommer bli närmare faktiskt. Jag hoppas inte det, men alltså, allt är ju fortfarande möjligt. Det är en väldigt konstig situation att träffas på det här. Okej, säg att hon får komma. I'm hearing this bitch through the walls. Nu dör jag, tror jag. Jag måste stå här. Åh, gott det luktar. Hej, Downy. Vad fan? Ja, men du, fan vad nice. Är vi ihop nu, eller? Ja. Känns det weird? Ja, lite. Visst gör det. Hur var det där då, att svara på de här frågorna?
Det var kul. Ja, det var det faktiskt. Det var väldigt kul. Ibland visste man inte vad man skulle säga. Nej, det blir lite så. Och sen så... jag bara... Men både du och jag är så. Man bara börjar babbla. Så vet man inte riktigt vart man kommer. Nej. Jag började shit, sa jag någonting nu? Nej, jag började babbla om någon gammal dejt. Vad fan har det med saken att göra? Nej, men jag berättade att jag typ ringde dig på fyllan. Alltså. Ja, det har jag också sagt att vi brukar ringa varandra på fyllan. Ja. Tror du att något kan förändras vänskapet när ni ses samtidigt? Jag sa ingenting, bara att vi blir närmare. Ja, jag sa antingen det, men jag var ju rädd att du skulle bara säga what the fuck är det här för Gustav? Nej. Och bara, för det var det jag var rädd för. Alltså, för det var också en fråga om jag var rädd för någonting skulle hända. Men jag tror väl snarare, alltså, jag menar det kommer ju bara göra saken roligare. Alltså. Ja. Vad ska ni göra nu då? Vi ska gå och käka nudlar eller sushi. Ja, antingen ramen eller sushi. Ja, ta du. Välj du. Ska vi köpa någonting matchande? Ja. Matchande typ så här Hello Kitty plushies eller något. Ja. Eller något med Pokémon. Ja, det vill jag. Ja. Jag älskar Pokémon. Jag med. Bra, då är vi klara. It's a wrap. Let's go! Okej, let's go. Okej.